Hej. Hej och välkommen till LNA Vlogs. Det här blir vår första intervju med Hanna Rubensson som går tredje året på teknikprogrammet. Yes. Välkommen. Tack. Då undrar vi, varför valde du teknikprogrammet? Jag valde teknik för att jag tyckte att det var mest intressant. Jag gillar design och det finns ju inte riktigt design aktiga på linjer förutom teknik, så det var mest därför. Okej. Att det är brett. Bra. Tycker du att det går för få tjejer på teknikprogrammet? Varför tror du att det är så? Och hur skulle man kunna ändra på det? Ja, det går för få tjejer tycker jag. För att nu är vi typ 10 stycken kanske. Nej, är vi ens det? Ja, sammanlagt. Och kanske typ 40 killar. Så det är lite för få och jag tycker att det är... Jag tror det är typ dels för att det är ganska, alltså det har alltid varit så, och då är det inte att tjejer börjar tänka att det är väl många som går samhäll och ekonomi typ tjejer. Men jag tycker att man ska göra mer reklam för typ designbiten tror jag. För det tror jag många tjejer är intresserade av, eller tycker det är spännande och så. Att man ska liksom framföra inriktningarna lite bättre. Och liksom, ja, så. Yes. Är matten så svår som många säger att den är? Det är ju lite beroende på lärare, tycker jag. Mm-hmm. Men nej, alltså inte de två första kurserna. För där har man ganska likt ekonomi och samhällsmatte. Det är ju inte mycket svårare. Det är bara att det är högre tempo. Men sen när man börjar komma upp till liksom fyran och femman, de kan man ju välja bort. Så det är lugnt, tycker jag. Vilket är ditt favoritämne? Design skulle jag säga. Det är mest kreativt. Mm. Tycker du att det finns bra möjligheter på teknikprogrammet att välja till olika kurser? Mm, det tycker jag. Jag valde till biologi. Mm. För att jag tänkte att om jag kanske vill bli sjuksköterska eller så någon gång. Yes. Man kan ju bli vad som helst. Men att man behöver ha det liksom, istället för naturkunskap, så valde jag det då. Jag tänkte att det skulle vara intressant. Och sen, alltså, man kan ju välja till vilken kurs som helst. Man kan välja till typ företagsekonomi om man vill vara lite mer inriktad på det. Så ja, det tycker jag är bra. Efter denna tiden på teknikprogrammet, tycker du att du har gjort rätt val? Ja, det tycker jag att jag har gjort. Jag hade nog förmodligen valt samma igen, men jag hade nog pluggat lite mer från start. Och inte bara, för att nu har det blivit att man har tagit tag i det sista året. Och det har räddat upp allt. Men ja, det skulle jag ha gjort. Jag tycker det är den bästa linjen. Ja. Okej, men då får vi tacka Hanna Rubensson för att hon medverkat i vår första video. Tack. Tack så mycket. Tack.